Går det jo finne med høyde? Mer oppåt. Ja, du får mer oppåt om du vil. Du kjører på halvåsing der. Det er jo perfekt. Hvor mange ampere volt? Hva sier det? 100 eller? 130. 130 bottnar rackar eller? Nej. Nej, hur kan du flyga med det då? Och den är för 3 celler då, den är 15. Hans! Ja, jag bara får just... Du ser så söt ut i den där. Du faktar det för Jesper. Ja, jag gör ett försök. Jag tog den upp, det är tunga objekt och de här 5-dollarsmotorerna gör ju ett bra jobb. Men nu får jag neråt. Upp, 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 upp! Ja, jag ser det här. Ja, den delar sig. Ja. Leta bitar. Ja, du skulle ändå byta planet och hoppas elen klarar sig. Dra ur racken snabbt då. Nu är första, eller har du någon avsnitt? Ha?